tycker det. Vad är det här? Va? Okej. Det är som PUBG. Jag trodde vi hade redan börjat. Vad konstigt. Vad är det här? Är han en korv? Han ser ut som en korv! Oj, awesome skin. Jag vill också ha det. Hallå, ge mig din skin. Do you see this move? Hur dansar man? Yay! Oh snap, vi har en kompis. Hur tittar man när han hoppar? Jag tänkte vi samarbetar med en person här. Är han kvar i bussen? Jag ramlar ut automatiskt. Nej, jag måste ha missat min kompis redan. jag har redan failat. Jag kan inte ens kontrollerna. Open. Det går ju inte. Nej, jag måste långt hit. Men jag trodde jag var med en kompis. Jag trodde det här var duos. Är jag blind eller är jag blind? Springer man snabbare om man håller pickaxe? Är det som CS? Kan man hämta bilar? Hej, jag saknar! Det är någon här. Ducka. Vi måste skjuta dem. Det är något som hoppar där, squishy. Vi vågar. En fisk! Hej! Gå döda dem. Det var fiskar! Men sluta! Jag trodde det var någons huvud. Jag blev så lurad alltså. Alltså, jag måste skynda mig. Hur kan man teleportera sig på något sätt? Vad är det här? Enter zipline? Snap! Vad häftigt! Det här ser kyligt ut. Enter zipline. Nej. Jag vill till andra sidan. Alltså, jag har redan failat. Det var inte alls som PUBG. Hallå, är det där en bil? Kan man ta den bilen? Jag vet inte. Det är en båt! Jag måste åka med den. Move! Kan jag åka med den, snälla? Snälla, kör man den. Det går inte att köra den. Det var falsk alarm. Man kan inte alls åka båt. Kan man åka jetski här? Snälla. Det går! Snap! Jag kanske klarar mig i alla fall. Vad gör jag? Jag skjuter. Hallå, är det 32 som lever? 31? Redan? Oj. Jag kom i alla fall lite sist. Jag har fortfarande inte sett en enda människa. Jag såg en fisk som jag trodde var en människa. Vi är i alla fall inne i cirkeln. Jag tror vi kan gå av här. Vi gör så. I'm alive, guys. En sniper! En sniper! Hur bygger man? Kan jag bygga? Hur gör man? Bygg! Bygg den! R2. Oj. Haha. Nu kan du inte få mig i alla fall. Decoy. Vad hände? Stanna du här. Så drar jag. Jag kan inte ens hantera mina kontroller. Jag kommer få panik om jag ser någon. Nej, jag sköt. Det var inte meningen. Alltså, jag vet inte om den här gröna här är bättre än den här som jag har på mig nu. Men jag ska chansa på att den är det. Jag har ljud! Nej. Om det kommer någon, jag kommer skjuta hans huvud. Den kommer hit! Nej! Spring! Hur kan man sprinta på något sätt? Jag ska inte dö på ett så patetiskt sätt. Jag har inte sett en enda ond. Det är någon här! Jag ska dö dem här om det är det sista jag gör. Nej! Sprinta då! Du är så fattig! Du är så seg! Come on! Jag överlevde! Var är de? Fick jag någon? Det var någon här. Nej, han dog. Jag fick honom! Hur laddar man? Not enough ammo. Kom on. Använd den! Borde man loota honom? Är det som PUBG? My days, vad lång tid det här tar. Ta upp det, snälla. Come on. Nu drar vi. Det är 6 som är kvar. Det är någon här. Den. Ah!
Jag fick henne! Åh, snap! Herregud. Ah! Yes! Hur många är det kvar? Är det en till? Alltså ja, även om jag skulle förlora. Jag är nöjd. Jag trodde inte jag skulle kunna få någon kill. Vi går till toppen. Fråga mig inte hur man bygger och sånt. Jag trodde jag plockade upp sniper. Det gjorde jag tydligen inte. Det var ju dåligt. Borde man bygga något? Eller avslöjar man sig själv? Ja, det är det jag inte fattar. Jag kan inte Fortnite-taktiker. Ha! Där är han! Come on! Kom igen, Chris. Jag har träffat honom flera gånger. Yes! Jag vann på första försöket. Oh my days. Och jag kan ingenting om detta spel. Oh, det här var ju ändå kul. Alltså jag behöver inte ens göra mer i den här videon. Jag tycker vi avslutar där när vi är på topp. Och så om ni tyckte om det och vill ha fler videos, så tycker jag det är bättre att ni säger till. Och så kan jag i så fall försöka göra en ny video. Så ser vi om jag vinner återigen. Men nu, jag tror det räcker för Fortnite. Vi går över till någonting annat istället. Hoppas som sagt ändå ni tyckte om den här videon. Och som sagt, vill ni ha fler videos av Fortnite, säg till. Så laddar vi upp. Det är inga problem. Än så länge får ni ha en trevlig dag. Och hoppas att vi syns i nästa video. Ha det gött allihopa.